I dag kom det frem, at en opsigtsvækkende dom mod 4 unge svenskere, der fik et års fængsel for at stå bag omfattende piratkopiering af musik og film, måske skal gå om. Det sker, fordi dommeren kan have været inhabil. Uanset om det sker, så har dommen sat vind i sejlene hos Piratpartiet. Det er et nyopstartet svensk parti, der stiller op til Europaparlamentsvalget her til juni. Stor demonstration på Medborgerpladsen i Stockholm. I lørdags udløste fængselsdommene over stifterne bag The Pirate Bay store protester i flere svenske byer. Men for Piratpartiet, som kæmper for lovlig piratkopiering, falder dommen på et godt tidspunkt. Det er en väldigt tragisk dom, men det enda positiva, om man ska vara lite cynisk, är att det är bra för Piratpartiet och det är val till Europaparlamentet snart. Och den här frågan är verkligen på agendan och vi har chans att komma in. Siden dommen over The Pirate Bay stiftere har Piratpartiet mere end fordoblet sit medlemstal fra 15 til 37.000 medlemmer. Partiet er nu Sveriges 4. største, målt på medlemstal. En meningsmåling har vist, at 21% af svenskerne overvejer at stemme Piratpartiet ind i Europaparlamentet. Og for unge under 30 er tilslutningen helt oppe på 46%. Jag tror inte de är helt obefintliga. Jag tror faktiskt att de har en viss möjlighet. De ska ha lite tur också med mediebevakningen, men det kan gå. Piratpartiet mener, at det, de svenske domstole kalder ulovlig kopiering, i stedet er en kamp for fri udveksling af information. Det handlar inte om att stjäla film och musik. Det handlar inte om att kunna ladda ner gratis. Det handlar om att kunna ha ett privatliv utan att behöva bli övervakad. Det handlar om rätten att kunna dela med sig av idéer och tankar till sina kompisar utan att någon annan ska lägga sig i det. Svenskerne har fået øjnene op for Piratpartiet, men meningerne er delte. Jag vet att de har engagerat sig apropå den här frågan om internet och fildelning och så vidare. Jag skulle inte rösta på något parti som bara tar ställning eller har en fråga som sin huvuduppgift. Om jag hade röstat så hade det nog varit på Piratpartiet, ja. Piraterne selv jubler over udsigten til politisk indflydelse i EU. Det är helt fantastiskt kul. Det känns verkligen som vi kan fixa det här. Och att folk är verkligen med på det här. Og Piratpartiet stiller op til EU-parlamentsvalget med i alt 20 kandidater over hele Sverige.